it goes to Sweden. Citron? Op het dam? Citron? Citron? Op het dam? Citron? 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 Oh, again. Still, you're fighting. Yeah, yeah, we are here. I mean, for sure. Det var säkert bara för att det var någon som vinkade bort. Ja, vad är det där? Ja, en klar ledning.
ser en cirkuselefant på två ben. Det är väl det närmaste jag kommer att sammanlägga med. Leder med 2 sekunder här ungefär. Han tog alltså en sträckseger. Grabbar, nu är vi på Färjestad travbana. Tjena grabbar, nu sitter vi här utanför Färjestad travbana. Fan, jag är helt tyst där alltså. Om du kör mot en butik så man köper en sixpack mjöl. Tjena alla mongolider. Nu sitter vi här och käkar pölse och dricker cola. Återstår det en ting att säga. God natt från Färjestad. Kiss mig i röven. Ja, brett ner du, då ska jag fan med slicka det också. Men håll käften, dum jävel. 6:30 in the asshole morning. On the way to the first stage. Fuck my life. Nej, nå snurrar jag på sista. Jag hade faktiskt i bjuden på OG, men så...
I'm happy to be here. I had so many moments on the first days of the morning that, you know, lucky we managed to get back in around every time. What's the problem? Just pretty sleepy over there, you know, on the slush. And since then, it kind of just, I felt like if I carry on like that, I'm not going to see the end of the rally, so back off a little bit, try to have back those first days and see what we can do. Of course you can. We've seen you drive before. Då tar vi och ska se hur det går för Mats Östberg som har ramlat hit igen. Det är jävligt ledigt här så du ska nog stanna i bilen. Hur är läget? Ja, det är bra. Du, sakta men säkert, sekunder för sekunder. Ja, det går framöver och det är bra. Jag trivs väldigt gott idag. Fortsätter att komma in norsk flaggade bilar till oss här. Andreas Mikkelsen, välkommen tillbaka. Hur känns det idag? Jo, det känns bra grejt. Jag gjorde en liten fejl på tågen idag, så jag förlorade som var klar med. Det blir också kämpa om seger, det gör det. Men nu har du en kille som kommer bakifrån här också, någon sekund här och någon sekund där. Ja, då vi kör absolut fort. Men det är väldigt vanskelig förhåll, det är fort gjort att göra något misstag. Jo, det är absolut. Nej, vi må köra fort, det är ingenting. Mats tar det, ja. Du ska ta han? Ja, det. Vi får se, jag ska ta det med bästa. You have a fan club over here. They're screaming in the back. So, how do you feel? It's good. It's been a good morning. I'm really enjoying the driving, even though the conditions were not the easiest. The Hara and Torborg had a lot of this slush snow on the top of the road. But so you can try to use your speed a bit. Good luck to you. Yeah. Ja, fantastisk gillar nu. Jag tänker honom förut och visa att han kan köra bil och kommer att visa i år också. Det är kul att få ut och åka lite grann med honom och så. Ibland åka lite längre fram här och har vi jättegärna att göra. Ska se vilka på. So three, back in the car, back on the Swedish roads again. How did it go for you today? Yeah, good morning again. Still working on the car, understanding, learning and getting mileage. So it's important for us, but yeah, we had some good times, second fastest times in Valgasson, so it's quite promising. That's a comfortable car. Yeah, I think team has done a great job so far, only 6 months of development, so all is still new and many things and even with, I'm not always comfortable with the car, I'm still learning the car, so we will have more fun during the season when we know exactly the car and the balance of the car. Good luck to you. We'll be right back.
Da har vi vært ute og kjørt rally til serviceparken i Hagfors. Hei. Ikke hardt for seg på transport og til service. Someone is home!